Oh, very nice. Very nice. Det är en massa bajs. Fryser till is! Fryser till is då! Men kolla, nu slösar jag min kraft på dig. Men fryser till is bara! Nej! Nej! Nej, nej, nej! Vad händer? Tillbaka! Rätt, rätt! Nej, spring fram! Okej, okay, spring fram! Helt ärligt, spring fram! Spring framåt, spring framåt! Döda, döda! Vad fan, jag blev svettig, jag blev svettig i handen. Spring fram! Döda! Nej! Ni kom hit då! Spring nu, spring nu, spring nu, spring nu! Jag skiter. Okej, okay, jag blir bubbla, okej. Okay. Nej! Nej, nu skiter vi bokstavligen i det här, för jag orkar inte. Oh. Gå ner, byt värld.